What's up? Det är vi som Skill Twins. Här kommer du ha chansen att lära dig sjukt häftiga skills. Det här är Trickskolan. Nu kör vi! Tack för att du tittade på Trickskolan och hoppas du lär något nytt idag. Och glöm inte att prenumerera på Grymma Fotbollstuben genom att klicka här. Stay skilled.